Här har vi då ett område som är solsystemets största vulkanområde. Där vi har Olympus Mons som är solsystemets högsta vulkan. Den är över 20 km hög. Mars är ju väldigt spännande just för att det är en av de främsta koordinaterna för liv utanför jordens biosfär. Så vi kan använda geovetenskapen till att förstå de processer som har format Mars yta. Och då tittar vi både på landskapets strukturer, landformer. Vi tittar också på hur det här påverkas kanske av klimat över tid. För att få en sammanhängande historia om den geologiska utvecklingen på Mars. Man tittar på en flygbild över Svalbard och tittar på en satellitbild över Mars och gör en direkt jämförelse så visar de slående likheter. Så trots att de är klimatologiskt olika så kan vi ändå anta att vi har processer i landskapet som ändå är ganska lika varandra. Att studera Mars med de verktyg vi har idag, det anspelar på någon sån här, tror jag, upptäckarlusta som de flesta har. Nu jobbar man och undersöker helt okänd mark egentligen, vita fläckar på kartan. Satelliterna har en rad instrument med sig. Dels är det de optiska instrumenten som tar satellitbilder helt enkelt, som jag använder mycket av mitt arbete. Sen har vi radarinformation som kan gå ner en bit ner i marken. Så vi ser till exempel vart det finns glaciala isar på Mars idag. Vi har spektrometrar som tittar på ytans sammansättning. Och all den här informationen då kan man använda för att liksom berätta historien om Mars utveckling. Och det där är ett väldigt spännande arbete. Hade du ställt frågan på 1800-talet så hade jag sagt att det finns förmodligen en civilisation på Mars som kämpar med för sin överlevnad med att dränera de här eller smälta av de här polarkalotterna och leda ner vatten till de här torra områdena runt ekvatorn. Idag vet vi att det finns ingen civilisation på Mars. Det finns inga avancerade livsformer. Vår bästa möjlighet är att hitta någon form av mikroorganism på Mars. Mitt drömjobb. Jag sitter på mitt drömjobb nu faktiskt. Så jag tycker att rollen som forskare är fantastisk på många sätt. Det finns andra mindre bra sidor. Jag tycker det här arbetet förenar så många delar av vad jag tycker är spännande med arbetet. Dels den utforskande delen, att vara med någon spännande, en kunskapsfront och försöka leda den framåt. Också interaktionen med studenterna, att förmedla den här kunskapen man har tillskansat sig genom arbetet. Men också det internationella nätverket av kollegor man har runt hela världen. Det är lite nördigt äventyrliga att åka upp till Svalbard och vara ute i fält och få lite skit under naglarna och leva lite enkelt ett tag. Det är också väldigt stimulerande. Jag skulle gärna åka till Mars. Men om slutdestinationen och det inte fanns någon returresa så hade jag nog tyvärr avböjt, tror jag. Jag hade vill gärna komma tillbaka och berätta historien på jorden. Så en tur-returresa, ja. Enkelresa, ja, mer tveksam.